Detta är Bulltofta troligen 41. Här fanns redan en ordentlig flygplats och det gick snabbt att skapa utrymmen för såväl manskap som materiel. Som första jaktplan fick man 27 stycken av trotjänaren J8, som först varit på F8 och sen F9. Flygplanen var hårt slitna och kunde väl betraktas som ett stort skolflygplan med 4-8 mm kulsprutor. Under våren 42 började man få de efterlängtade italienska J20, som då blev flygvapnets snabbaste flygplan. Detta blev ju ett jättelyft för piloterna, som nu kände att de hade ett plan som någorlunda matchade planen i närområdet. Man fick dock lära sig att flyga med precision, hålla farter och så vidare, då J20 inte var så förlåtande som gamla J8. Markpersonalen hade sett fram emot nya, lättskötta flygplan, men blev gruvligt besvikna. Flygplanet var konstruerat för krigsbruk med en beräknad gångtid på 7,5 timme, och bland annat motorn saknade kullager och vinginfästningarna saknade bultar. J20 var dock det flygplan som gjorde grovjobbet under krigsåren, mycket tack vare ett enormt arbete av piloter och markpersonal. Det var också J20 som lotsade ner oftast amerikanska plan som skadats vid bombräderna över Tyskland. Här ser vi en B-24 Liberator som eskorteras av en rote J20. Ett plan som inte kunde hålla samma fart som de övriga armadan var ett lätt byte för tysk jakt och valde därför ofta den kortaste vägen ut ur Tyskland, lika med Sverige. Här är en landning med infällt noshjul och en B-17, ofta kallad den flygande fästningen. Totalt landade 131 flygplan av typ B-24 och B-17 i Sverige 43-45. J-22 var en helsvensk konstruktion av Bo Lundberg som kom på kombinationen av trä och stål när han låg och badade på Long Beach i Kalifornien. F-10 fick sina J-22 från F-16 Uppsala vid krigsslutet 45 och flyttade till sin nya uppehållsort Barkåkra. Här flög man J-22 fram till 1950. Vi ser Röd Kalle, ett restaurerat exemplar som hålls igång av F-10 kamratförening. Röd Kalle taxade inför en begeistrad publik vid flygdagen 90 på Barkåkra, och pilot var Julius Hagander som sponsrat projektet. En annan av eldsjälarna i kamratföreningen är Henry Olsson. Redan hösten 50 så började vi med Sveriges första svenskbyggda rejärflygplan som hette J21R. J21 var en helsvensk produkt av Saab. En fullträff med två bommar och var ursprungligen ett propellerplan. För att få erfarenhet av den nya, rea-åldern, byggde man om ett antal för rea-drift. Därefter fick man J28 Vampire 51 och hade tre divisioner med totalt 60 flygplan detta år. 28 blev mycket omtyckt för sina goda flygegenskaper, något jag själv kan intyga efter mina år som flyglärare. Men för teknikerna på marken var det ganska jobbigt. Typisk engelsk skulle man kunna säga. 54 hade man även en tvåsitsig version, 28C, och den första GFU-omgången skolades in på F10 under tiden banorna byggdes på F5.